Och så läser vi episteltexten för första söndagen efter trefaldighet, årgång 3. Men vadå? Jag hittar inte. Vadå första efter trefaldighet? Vänta, ska jag hjälpa dig. Här, längre bak i sandboken, så finns det gråa sidor. Och här finns alla texterna som man läser under 20-året. Och de står i ordning. Det börjar liksom med advent. Och det är kyrkans nyår. Och så fortsätter det ända fram till domsöndagen. Och sen efter det så finns det passionshistorien. Berättelsen om Jesu Kristi lidandes historia. Jaha, men det här med årgångar då? Vad är det? Ja, kyrkoårets texter är indelade på 3 år. Och just nu så håller vi på att läsa årgång 3. Men sen vid advent så tar vi nästa årgång och då blir det årgång 1 igen. Men hur vet man vilken söndag det är då? Oftast så säger kyrkvärlden det. Och annars så står det i många av kalendrar som vi har. Det finns till och med appar för det. Om man slår upp i sandboken den söndagen. Och då kan man hitta både gammaltestamentlig, episteltexten som är från breven i Nya Testamentet. Och evangelietexten och även veckans saltarsalm. Toppen, bra ju! Men sen då? Vad är resten? Det verkar ju finnas mycket bra salmer. Ja, det finns det. Men sandboken innehåller faktiskt många olika delar. Och sandboken är en del av våra bekännelseskrifter i Svenska kyrkan. Alltså, berättar hur vi tror. Ja, först är ju naturligtvis salmerna. De kommer ju här, de är ganska många. Det finns 800 stycken i sandboken. Och de första 325, de är ekumeniska, de delar vi tillsammans med andra kyrkor. Och psalmerna 701 till 800, de är faktiskt tillägg som man har lagt till efter och de är inte tagna av kyrkomötet. Men det är många som är väldigt uppskattade och flitigt använda. Och efter psalmerna och evangelieboken, passionshistorien, så kommer en liten bönbok. Den är jättefin. Det är som en liten gömd skatt tycker jag. Och här finns det böner för olika tillfällen under kyrkoåret och livet. Det finns aftonböner och böner som man kan be med barn. Rekommenderas varmt. Och sen kommer lilla katechesen. Man kan säga att det är som Martin Luthers crash course i kristen tro. Han tar upp de viktigaste delarna i kristen tro. Och efter det kommer ett utdrag ur kyrkohandboken. Och där finns ordningen för högmässa och andra gudstjänster, till exempel dop. Ja, men då är det mycket som man kan använda psalmboken till då? Ja, man skulle kunna ha den som en bön- och andaktsbok också. Det finns en ordning på sidan 1710 som vi har haft som grund för de andakter vi har haft här på nätet under våren och sommaren. Ja, det ska jag kika närmare på. Tack för att du berättade för mig om psalmboken. Det var så lite så. Hej då! Hej då!